ska mamma säga god morgon till vloggen. Hej och välkommen tillbaka till en ny vlogg. Här har ni mina gnällspikartungar. Vart är han? Right now. Välkommen tillbaka till en ny vlogg i alla fall. Idag är det onsdag. Vi har haft en härlig morgon. Förutom lite gnäll och så. Men det är min vardag just nu, så att jag är van. Jag håller på att stå och göra lite korv stroganoff till grabbarna. De har aldrig ätit det förut, men jag tror att de kommer gilla det. Så att jag testar att göra en batch, så ser vi om de tycker om det eller inte. Jag ska bara koka ris till också. Klockan är nu 9:30. De här ska inte sova förrän klockan 11. Så då tänkte jag också, de är fortfarande förkylda, så vi kan inte gå på öppna förskolan eller gymmet idag heller. Så då tänkte jag att vi går ut på en lång promenad istället. Så får de sova ute i vagnen. För det måste jag säga, den här nya vagnen, alltså de sover så bra i den. För det är liksom helt liggläge, plant. Så de älskar det. Och det är så himla mysigt. Plus att man kan öppna upp där uppe och kolla ner liksom och kolla att sover de fortfarande eller inte. Jag är så nöjd med vagnen. Men välkommen tillbaka till en ny vlogg i alla fall. Jag hoppas att jag inte börjar må illa idag som jag gjorde igår och i förrgår. Så ni kan få lite roligare content än att jag ligger och är tråkig och må dåligt liksom. Så vi kör igång den här dagen. Välkommen. Nu tänkte jag så här. Det är lite kaos här inne. Inte så här, men i garderoberna ser det ut så här just nu. Och jag känner att jag vill liksom strukturera upp allt det här innan de börjar förskolan. Vi har jättemycket förvaring här, men det ser ut så här. Så jag ska ta bort allt som de inte kan ha. Men strukturera upp här inne. Samma här. Här. Vi måste fixa det här. Lite bättre här nu i alla fall. Sen ska det fyllas på med lite grejer som är i tvätten. Är någon som kommenterar om vi inte hade några regnjackor och galon och grejer? Och, jo, det har vi. Vi fick jättefina nu när de fyllde år. Här. Har de det? Grabbarna till förskolan. Jag är inte klar med rensningen och struktureringen där inne. Men grabbarna ska snart gå och lägga sig. Men nu har jag förberett i alla fall. Det här är... vad heter det? Korvstroganoff och ris. Och jag gör korvstroganoffen exakt som jag skulle gjort till oss. Bara lite mindre typ chili och starka kryddor. De får lite chili, men inte så att det blir så superstarkt. Jag tänkte först att jag skulle gå ut på en lång promenad med grabbarna. Men jag känner att jag pallar inte. Jag känner mig som jag gjorde i förra vloggen. Så trött och snut i kroppen. Så att jag gör så att de får sova inne nu på förmiddagen. Och så går vi ut på lite promenad sen och leker i parken lite grann. Så de får lite frisk luft på eftermiddagen i alla fall. Standard lunch. Smoothie bowl. 2 kokta ägg. Men det här älskar jag också. Det här är typ det bästa jag vet. Mimmi, har du vaknat? Välkommen! Du hänger? Välkommen! Oj! Kom! Kom älskling! Det är inte större han. Duktig du var! Är du sugen på lite lunch? Vad är du sugen på då? Det är också så här att ni bara
man måste typ pussa ihjäl dem. Alltså jag blir så här. Jag är helt tokig i dem. Jag kan inte kontrollera det. För att de är så gulliga alltså. Det hoppas jag att ni förstår. Fortsätta försöka ta tag i garderoberna in i grabbarnas rum. Vi fortsätter. Hittade man min kusin. Det var när de var nyfödda tror jag. Så hittade jag dem i garderoben nu. Och nu kan de ha dem. Jättesöta ju. Ska ni bara lära er att gå i skor också? Jag vet inte hur man ska tänka på när man ska lära dem gå i skor. Jag tänker att man ska bara ha dem på hela tiden typ. Så kanske de lär sig att gå i dem. Eller hur? Kommer ni sno varandras brudar också? Mm. Nu måste jag bara tipsa er om, jag fick precis hem Mio-tidningen. Och jag såg det på deras hemsida igår att de har fått in nya stolar. Alltså, kolla de här stolarna. Det är typ en gubi plagiat eller man ska säga. De är ju svindyra de stolarna. Men alltså, de är så fina. Jag skulle verkligen vilja ha de här gråa med mässingben. Vad tror ni? Tror vi kan övertala Fredrik om att köpa såna? Eller rosa? De här stolarna har vi haft 100 år. De är superbra. Men det skulle vara kul med någonting annorlunda. Du är försiktig va? Ska vi träna och ha skorna på oss? Det är lite tufft. Jag tror det varit lite bättre här inne i alla fall. Ja, don't mind the klossar. Men i garderoberna så vart det ändå lite bättre. Det här är kläder som är kläder och skor som är... Hallå! Kläder och skor som är för stora. De här är lite osäker på, de här overallerna, de möjligtvis är för små. De är inte ens... Men herregud älskling. De har inte ens börjat använda den. Här har vi lite en... ja men stickade overaller som är bra under så här skaljackor och så. Mössar, vantar, filtar, snuttefiltar. Regnjacka. Och här är mer så här vindjacka. Och galonställ. Ja. Jag har precis kommit hem. Jag har slagit på en tvättmaskin. Så här får jag göra nu. Tejpa fast den här. Annars drar de upp den. Och det hamnar tvättmedel och sköljmedel överallt. Och låt bli toaletten älskling. Jag håller faktiskt på att packa gymväskan. För vi har date night ikväll. Varje onsdag kommer ju Kristin hit och tar hand om barna. Så vi får göra vad vi vill. Fredrik slutar inte förrän 25. Men kommer nog hem 6, så då tänkte jag så här, då passar jag på att träna. För Kristin brukar komma hit vid typ 4-5 någon gång. Så då passar jag på att träna innan han har kommit hem. Och sen så möts vi bara i Täby centrum, så käkar vi och så ska vi gå på The Meg. Alltså, jag är så jävla
jävla peppad. För er som inte känner mig väl, jag har nog aldrig sett det på YouTube, men min absolut favoritfilm är Deep Blue Sea. Den är typ från 98 eller någonting. Och det handlar om så här hajexperiment och hajar och läskigt, och alltså det är typ det bästa jag vet. Så att The Meg tror jag, alltså jag tror att jag kommer älska den filmen. Så att vi ska gå på bio idag. Jag ska träna och vi ska äta middag. Så trevligt. Härlig onsdag. Jag behöver verkligen det här, känner jag. Det är mammas väska det där. Nu ska mamma gå när det är mammas mobil. Nu ska mamma gå. Hejdå. Ja, duktig. Ja, duktig. Hejdå. Hejdå. Så, då går mamman på gymmet. Så härligt. Pappan! Nu är jag gymmat klart och mött upp Fredrik som ni såg. Och nu ska vi käka burgare. Alltså jag är så hungrig. Är du också hungrig? Jag ska försöka också meka med min kamera, för jag tappar den så många gånger i marken så att den skärmen håller på att lossna. Så jag ska meka ihop den helt enkelt. Och sen ska vi ju gå på bio, som jag sa förut tidigare idag. Fredrik är inte överlandad på den här filmen, men jag tror han kommer ändra sig. Nej. Jag tror han kommer ändra sig. Jag tror den kommer vara så jävla bra. Det är liksom inte ens en övergodis. Kolla, jag varje håret. För min fans skull. Om ni inte hörde vad han sa, så har han vax i håret för min skull. Ja, nu käka, sen bio. Jätteviktigt för Fredrik ska få ska få bonus på SF-kortet. Han är faktiskt guldmedlem. 290 riksdaler. En billig date man inte. Hur fan du det är också. Ja, absolut. Vad gör du för någonting? Men nu är det bra. Någonting att dricka eller köra med dig in? Jag behöver lite socker, okej? Okay? Sorry? Jag behöver lite socker, okej? Okay? Nej. Om man varit och tränat får man äta. Nej. Hallå. Det där är ju 3D-brillorna. Just det. Jag mår stor kille, men fan känslig alltså. Ja, du är fan känslig. Man får aldrig se en skräckfilm med den här killen. Nej, men det är du som ropar på mig när du rullar. Ja, det är jag som håller för ögonen. Men nu kör vi. Det är recension efter. Kommer. Eller hur? Hur många hajar? En till tio hajar? Fem. En av fem. En till fem hajar? En till fem. Det blir svårt att värdera. Nej, okej. Okay. En till tio. Okej. Okay. Hur många hajar gör du i den här filmen? Tre! 3 av 10. Okej, 4 för humor kanske. Okej, jag ger den 6 av 10. Jag tycker ändå den var ganska bra. Men ingen slår Deep Blue Sea. Kolla på den om ni gillar hajar. För att hajen blir smart. Hajarna blir jättesmarta i den filmen. Den är super super bra. Mitt tips till er. Nu ska vi åka hem till grabbarna. De sover ju förhoppningsvis. Men vi ses imorgon helt enkelt. God morgon, Gladys.
smaka gröt, macka. Hej! God morgon allihopa! Idag är det torsdag. Vi håller på att äta frukost, som ni ser. Vad ni kladdar min mamma. Jag tänkte att vi ska gå till öppen förskola idag, för att de har blivit så mycket piggare. Man ska gå på dagsformen, säger de. Så att vi går på öppen förskolan. Mysigt. Sen ska vi faktiskt få ettårskontroll idag på BVC. Så det ska bli jättespännande att se vad de väger och hur långa de har blivit. Och ja, det ska bli superkul att se faktiskt. Så det är planen idag, än så länge. Ja, jag har inte så mycket mer planer. Så ni får hänga med. Ja, ni får hänga med. Ja. Åh, oh, så. Då är jag precis, jag nyste precis då. Nu är grabbarna inpackade i vagnen. Jag har bytt om till en lång kjol och min Treasure t-shirt från Junkyard. Jag länkar den ner i beskrivningen. Nu går vi till öppna förskolan och myser och dricker kaffe och pratar med vuxna och leker med barn och ja, sånt där som man gör. Supermysigt. Så jag vet inte vad som hände med vädret, men det har varit 25 grader varmt igen. Eller 25 kanske inte, men 20 i alla fall. Va? Det har varit sommar igen, älsklingar. Så där, nu har jag kommit hem från öppna förskolan. Det var supertrevligt, som alltid. Nu håller jag faktiskt på att stå och beställa lite mat. Vi ska ha taco kväll imorgon med några kompisar, så jag håller på att beställa massor med det. Och så håller jag på att beställa till min smoothie-video som jag tänkte försöka filma nästa vecka. Så den kommer förhoppningsvis upp nästa vecka då. Ja, med lite frukost i helgen och lite kampanjvaror, gröt, grejer till grabbarna, ersättning, typ så. Och så ska jag göra lite mat till mig själv som jag ska käka. Och sen ska grabbarna käka när de vaknar och sen så åker vi till Täby centrum och går till BVC för ettårskontroll och vaccination. Får vi se hur det går. Jag ska ju som vanligt bara göra en av alla smoothies jag brukar göra. Men jag ska ju som sagt försöka filma en smoothie-video nästa vecka. Det är många av er som verkligen vill veta mina recept. Då tänker jag, då samlar jag det i en specifik video. Så det är lättare för er. Det här är typ bästa köpet. 2 kilo mango. Det blir faktiskt lite läskigt själv. För att jag just nu tycker att det är jättetråkigt att vlogga. Jag vet inte om det märks, men jag tycker att jag har liksom ingen energi till att göra det. Och jag har, ja, men jag känner mig inte motiverad till att göra det heller. Och det är ju något som jag annars tycker är jättekul. Men jag känner liksom, det är mycket grejer som har legat och grott sen i början på sommaren som inte är liksom helt klar än. Och jag vill bara att det ska vara klart så att jag kan få lite lugn och ro. Och lite ny energi liksom. Så att det är det jag går och väntar på. Så små grabbar. Ska vi käka lite lunch? Vill du bli gott med korvstrågan då? När vi ska gå och ta en spruta. Så kommer man att göra i benet. Jag håller faktiskt på att beställa hem lite färgprover. Jag fick för mig att jag vill måla om. Jag vet inte varför. Inte någon varför. Men jag känner bara såhär, nej. För tusan, jag vill nog måla om, känner jag. Och så visar jag Fredrik de här stolarna i mig också. Jag tror jag visade dem tidigare i den här vloggen. Han vill också ha dem. Så jag blev så här. Och tänk om vi kan måla om och köpa stolarna. Det blir typ ett helt nytt hem. Men ja, vi får se. Om det blir något. Blir någon. På Alcros hemsida kan man faktiskt beställa hem färgprover i A4-papper. Men jag tycker det är svinbra för då kan man verkligen se en ganska stor liksom, del hur färgen blir. Så det tycker jag är svinbra. Grabbar, ni är redo. Gå till BVC och få en spruta. Känns det okej?
De här är väldigt roliga att få upp cardboardbanden på. Men ni måste träna skor på er. Ska vi gå till BVC? Ta spruta och kolla hur mycket ni väger. Och jag tog på mig träningstights. Jag vet inte vad det är med mig den här veckan, men jag är så låg på energi. Så ni får ursäkta mig, som jag sa innan också. Jag hoppas verkligen att det blir bättre snart. Nu måste vi ta tag i den här tvätthögen. Nej. Så, vänta. Vänta. Så. Nej, då vill jag nog hellre ha fiolfikusen. En fiolfikus ska det vara. Mm. Men... Ja, fiolfikus vill jag jättegärna ha. Hur stora är de då? Hur stora är fiolfikusen? Jag ställer ner den på golvet så får du se. Ja, gör det. Mm, de är jättefina ju. Det är liksom mer fönster. Man kan ha dem i fönstret liksom. Ja, där kan du nog ha i fönstret. Ja, hallå, jag vill ha två sådana. Kolla vad som kom in i. Det var jättefint. Det är superbra där ju. Kolla vad färg man kommer med. Mamma, titta mina små lår. Åh nej. Åh. Jag har faktiskt... Jag är duktig ute idag. Ja. Jag är duktig. När är rea på blomster... Var det blomsterlandet du var på? 50%. Då facetimar man med farmor. Och shoppar via den. Yes. Välkommen till Mimmis kök. Hela eftermiddagen har gått. Fredriks mamma har faktiskt varit här med mig. För att grabbarna var så himla... Men de reagerade verkligen på vaccinet. Som jag trodde att de skulle göra. För de har gjort det varje gång de har fått ett vaccin. Så har de fått feber. För jag tog tempen på dem nu och de har feber. Så jag gett dem en Alvedon. Och nu har de gått och lagt sig. Klockan är 7:30. Fredrik är på väg hem. Och jag ska göra lite mat. Och... Nästan varje gång när jag inte vet vad jag ska göra, då gör jag wraps. Alltså lite olika tillbehör som man sen kan göra egna wraps till. Så det ska vi käka ikväll.
Och jag kommer att steka kikärtor och hacka upp massor med grönsaker. Så det gör vi nu. Och maten är klar. Och så bara lite wraps till. Så gott. Grabbarna har inte somnat än. Men jag tänkte faktiskt avsluta vloggen här. Hoppas att du tyckte att den här vloggen var underhållande och rolig. Med lite organisering och fixning och sådär. Jag har inte varit på superbra humör och inte varit så piggig tyvärr. Men jag hoppas att du gillar att kolla den då. Om inte annat så kommer en ny vlogg på söndag. Så ta hand om er så ses vi igen då. Ha det så bra.